spånplatser, men jag har inte lyckats det heller. Det går säkert på något sätt, men... På något vis går det, men alltså... Typ att man börjar på något ställe och så har man efter ett tag så kan man börja på något annat ställe liksom. Det hade ju kunnat varit coolt. Vi orkar inte köra SRS ikväll, va? Nej, jag hade tänkt att vi bara hänger här och socialiserar lite och har det trevligt. Yes, men då är servern igång. Man var trevlig också. Nej, man... Faktum är att man måste... Faktum är att vara otrevlig och ramma folk som är på väg in mot samma landningsplats uppmuntras också. Nej. Men bara om det är surkt eller visket. Amma! Nej. Nej, det vill säga, jag tycker jag bara ifrån alla. Åh nej. Så det finns som sagt lite saker utplacerade att landa på också. Det finns fartyg, det finns oljeplattformar, det finns en massa hus. Så det är bara att bestämma er för vad ni vill försöka landa på. Och om ni tycker att ni har gjort en imponerande landning så ladda gärna upp video eller lägg upp i screenshots. Tror jag. Och som sagt, att utmana sig själv uppmuntras. Nej, detta är det botten på en sjö. Oh wow. Hallå. Hey. Hallå. Hallå. Jag har inte flugit helikopter på ett par månader. Det är spännande att se. Ja, det är samma här. Det är om man kommer ihåg hur man ens gör. Tak. Det är som att cykla, nästan. Det är som att cykla efter att man har druckit alldeles för mycket sprit. Ja. Alltså, som någon sa, det finns en anledning till att helikopterpiloter oftast är de som ser utbrända och stressade. Det är mycket halv tanke till när jag har hoden med här. Ja, ja. Men det ska vara lägre tanken så i Arian. Ja, men jag kan inte fortsätta tillräckligt länge. Jag har för långsamt på hoden. Could be your advertisement. Det passar. Warehouse for rent. Åh, gud vad är jag. Yes, landa där. Första landningen. Check. Men, jag tänkte att jag skulle landa här på Börjarab och sen gå och ta en fika. Kan man ladda om med bränsle och sånt där? Oh, alltså vi har oändligt med bränsle. Oh wow, då bränsle. Nej, nej, nej! What? Fan. Jag ska landa på fartyget och startrotor föll över kanten. Precis där trodde jag att jag hade lyckats också. Schackrotorer för mesar. Jag är med om. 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 Bara. Jag. Alltså, jag fin ansett. Okej, vem kanske är först? Hej, kan du surka? Oj, hej. Erik valde det säkra serien. Jag tänkte jag skulle stå här, sen så bara... Ni leka bäst i bild. Jag ska se om man kan komma igenom det här utrymmet här. Det ser ju tajt ut, men det är nog inte så tajt som det ser ut. Åh,
går säkert ner på tango. Eller... Japp, yep, det är det. Då är den frågan om jag kan ta mig upp. Ja, det borde du kunna. Så vidare du inte får en bird strike så. Det är verkligen hur man flyger en här. Alltså, du har ingen last och du har typ 20% bränsle, så du flyger en väldigt lätt flugen Harrier om vi får vara sådana. Det är sant och det stör mig. Jag är inte det mer som vanligt. Verkar som Airfix tänker göra ett... Och där landade Pagan på oljeplattformen. Lite vingligt, men... Det gick till slut. Här kan jag stå. Jag ska gå och fixa en grej. Airfix tänker tydligen försöka landa på någonting stort. Nej, jag bara kika här. Jag har aldrig landat på någon oljeborrplattform, så det tror jag ska göra. Det är sjukt svårt. Nej. Ja. Det är nog svårt. Det är nog svårare i Hewin, får jag väl landa på. Fuck! Palmer. Oh, nej. Där flög en Hornets förbi. Alltså, inte optimal landningshastighet får man väl ändå säga. Hornet ännu. Nej. Oh, wait, det finns ett staket här. Ja, det finns ett staket där. Så att ingen ramlar över bord, förstår du väl? Den kinesiska staten bryr sig om sina arbetare. Är det bara de som gör det? Nej, Visby har väl ett uppfällbart staket kring helikopterplattan också? Ja, de flesta helikopterar eller har ju det. Det fälls ju ner när de ska landa liksom, men så är det ju uppfällt annars. För det är att inte folk ska ramla över bord. Oh. Alltså, vad händer? Ja, det här var ju inte bra. Var är det med Hornet nu då? Ingen vet. Oh, no! Det här räknas inte som en landing circuit. Nej, det var bara för att gasa och gå ner vattnet. Oj, krocka inte med varandra. Alltså, vad har de gjort någonting med Hugh eller det? Då så, jag tror jag ska hoppa i en Huey igen då, så får som... Ja, nu har mitt DCS hängt sig, så... Ja, nu funkar det. Det är inga problem. Biscuit, oh wait, det var en här. Oops. Så vad? Backen inte för långt. Det där var ju knasande. Inte igen. Det här går inte bra. Nej, det håller jag med. Ner vannet. Lägg inte i backen då. Erik verkar rulla lite. Ja. Det är en parkeringsbroms på det här. Ja, så. Där då. Oh. Jag ska. Vi taxar inte hela vägen. Vi prövar om vi. Oh shit. Jag tror att det här kan ha varit ett stort misstag. Här kan ha varit gigantiskt misstag. Vi får se. Jag flög över en kulle och det var tillräckligt för att skicka upp mig i luften under en bro när vägen tog slut. Vilken starten var väldigt, väldigt underhållande får man väl ändå säga. Oh, biscuit.
Jag tror jag ska landa på vägen där nere. Så... behöver inga varningslampor heller. Nej, men att öva vilken landning är och sätta fart på en stång kan, tror jag kan vara en grej. Även fast jag misstänker att nästa kampanj inte blir en vilken kampanj. Men red flag blir väl det? Ja, det var därför jag var övertygad om, eller inte övertygad, det var därför jag gissade att Erik inte skulle göra det som en vilken kampanj. För jag kan ha fel. Jag inser för övrigt att vi har för övrigt inte ens kollat om Erik är villig att göra nästa kampanj. Det har liksom bara blivit divisionstradition. Om ingen annan har för sig någonting så får jag väl komma på något. Du brukar komma på med rätt bra saker, så det är inte så att jag skulle tycka det var någonting dåligt. Då sätter vi ner den här då. Stolpar på ena sidan, palmer på den andra. Och jag borde inte applicera broder. Nej! Okej, okay, så den landningen var... Något som brinner här. Det kan vara lite vad som helst. Oh, what? Det är igen. Ja, där var det. Var det Pagan som precis brann i rapponet? Ja. Vem är inte det gasellen? Ja, det är jag. Vem hatar sig själv tillräckligt mycket för att flyga en gasell? Ja, men jag gav upp med Huey. Jag måste mjukstarta med gasellen. Huey då? Ja. Kontrollerna känns helt annorlunda. Jag vet inte om det bara är vana eller om det är... Ja, alltså, gasellen känns jättekonstig nu för tiden. Vem var det som sköt förresten? Det var Biscuit. Nej, jag har inte återlåtit en enda svar. Är facklor? Det regnas inte som skott. Du sa ju att du inte avlossat en eller så. Då menar jag inte på det sättet. Jag vill inte veta vilket annat sätt du eventuellt menar i sådana fall. Okej. Vad är det för jävla kul? What the fuck? Nej! Fan också! Nej, fan! Men vad i fan då? Fullständigt kaos! Vad gör ni på min landningsplats? Era luftvandaler! Okej, ska jag förklara? Där är det jag ställer mig till liksom. Fan! Hallå, ja. Den behöver en rotor. Inte en camel. Men det är väl att försöka landa på det där huset. Det här är som har VRS, va? Okej, så där. Jag tror att jag borde ha mer. Nej. Sluta spinna helikopter, jävel. Så. Alltså det är inte alltid man har, varje dag man har en hornet i kanonsiktet. Man är en camel. Nej! Nej, det funkar inte på utan jag är möjligt.
Jag fick din nu på dig. Åh nej! Allt brinner! Nej, min motor. Jag är så glad över att det inte lade till fel flygplan. Och framförallt att det inte lade till fel flygplan. Som kan bära vapen. Avbryter. Nej, inte åt det hållet, helikopter. Inte åt det hållet. Så kan vi få så kan vi sätta en ny trim. Så kanske vi kan ha. Nej. Han flyger fortfarande till lilla autopilot. Eller jag ser små fläckar i luften. Det verkar inte vara helt lätt att flyga autopiloter heller. Vad jag hörde häromdagen. Nej. Ja. Välförtjänt också. Kan en robotkryssare vara så liten? Oh, det gick fort! Oj, det gick fort! Det här måste vara någon Mach 1-crash. Nej, jag tror jag var något av fartygen så länge, eller en oljeplattform. Lustigt, Petr. Stora hade sidewinders. Det var lite löjligt. Man skulle starta under bron naturligtvis. Det hade ju jag gjort. Nej! Ja, men det är så lätt att flyga Viggen så... Jag sa att starta under bron med Viggen går absolut, det var det jag gjorde. Oj! Uh-oh. Jag tror jag tappade något. Lite trimmade rotorer. Nu ska man lyfta höra. De var lite kortare de där. Sådana här rotblad där för att någon skulle tappa sina. Jag har nästan glömt hur han flyger. Nej! Så
testa en manöver. Oj, ladda något som inte har laddat på länge. Är du min eller? Nej, jag fick en halv kul på länge. Det var ju han som inte gör det där bara. Nej! Jag försökte dyka undan! Såg du inte att jag försökte att hantera? Vilka fina fyrverkerier! Oh. Det håller jag med. Oh. Jag bara synade att jag dyka undan. Vad hände egentligen? Pagans talade med någon som högt upp i... Ja, upp. Och jag skulle flyga nära, men... Han flög lite framåt så att han låg in där jag skulle bygga. Och så dök jag och så var det bara han som... Ställen klarade sig. Yes. Ja. Nu där jag. Hopp. Vi får se det. Jag testar något. Det är bästa hus. Att lägga in första bästa hus. Men jag tänkte att man ska lyfta här. Ja, det får du klura ut själv. Så, då har jag landat på oljeplattformen. Det krävdes lite... Okej, okay, det här vill jag väl se hur biscuit löser den. Jag vet hur jag ser. Där ser man mitt gamla brinnande hus. Flygplan, inte hus. Mycket roligare att starta under bron, tycker jag. Inte jag. Pagan gick i vattnet. På som stannar. Vi vill bara se om det av den där. Ja, jag övervägde att lägga till ett hangarfartyg och sen tyckte jag att det skulle bli för lätt. Åh, oh, jag ser det. Ja, det är sant. Under vattnet. Det går inte. Exakt. Pew, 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 pew! Ja, det var ju det. Hey, do you wanna dogfight? Do you wanna get a dogfight? Så då lyfter vi igen då. Here's my problem. I can't reverse. Pew pew pew. Pew pew pew. Försöker du göra en kobra eller något? Nej, jag vet inte direkt vad jag gör med vidden. Du drar sparken bakåt. Ja, det vet jag göra. Det är förvånansvärt ofta som du svarar, det vet jag väl. Efter att någon har informerat dig om någonting du känns som du inte vet. Nej, men det är inte mig, men igen mer än att man drar bak spaken. Det är inte mer du kan göra för att få en kod. Om inte går som av dagen. Hur började det bli? Är det någon annans brand jag står i, eller vad hände här egentligen? Jag landade på tornet. Ja, och någonting brinner här, men det verkar inte vara min helikopter. Så jag ska se... Jag ska se om jag kan flytta helikoptern något. För att inte stå i lågorna. Oj, ramlade du i vattnet? Ja, jag tittade bakåt istället för framåt. Så,
Då har jag landat Hewin uppe på tornet. Så är vi med kamikaze. Ja, det kallas biscuit castle. Jag ska se om jag kan flytta den här helikoptern lite till bort från de hemska brandlågorna. Inte längre bak. Är den som flyger vid den där? Varför är den cellen ute? Kanske den tänker landa? Jag undrar den här cellen nu. Vem är det i helgen på? Sjunkit. Annars hade jag sjunkit för länge sedan. Okej, okay. Okay, då ska vi se. Är det igen? Det är ju två stycken som står där. Det är liksom utanför ICA Quantum en fredag kväll klockan 17:30. Det är de man definitivt som inte har. Och här, wow, där faller fisk på. Vill där i Airfix landa i Hewin då. Ja, det här kan man gå upp. Ska jag flytta på Airfix? Ja, det skulle underlätta. Okej. Okay. Jag kan ju landa, men då har vi ju mindre roteblad från båda två. Vänta lite, ska jag bara ta mig härifrån. Jag vill leta övergöda Hewin-arslet. Så. Banan är fin. Jag vill kunna dyka effektfullt. Fett övergött Hewin-arsle på mig. Du sitter i det, Airfix. Jag sitter i smeten. Vem är det som klarar? Vältar. Jag var inte nöjd. Han var beslagen på tåget också. Nu gick det. Alltså, när vi försökte detta innan så var det ju totalt jävla omöjligt. Ja, alltså jag tyckte också att det där... Uppdatering som har gjort att det är på den. Jag vet inte. Jag flög in i min rotor. Oj! Vi är 100% på biscuit, för jag på... Försökte ändå hålla... Hålla höjd. Kollade på mig. Där kom en hund. Det där var inte meningen. Jag tappade kontroll över min trim. Tror min här var hem. På arbetsögat häs, men jag är medveten om det. Vad sa du? Nej, att jag har ögat häs, men jag är medveten om det. Det var mitt fel. Jag tappade kontroll över min trim och så tänkte jag liksom att det funkar väl. Nej, det gjorde jag inte. Den där jävla gasellhelikoptern så tog mina rotoblad. Alltså pröva verkligen gasellen, för någonting är galet med sen 2.7. Alltså gasellen är fullständigt vansinnigt stabil i luften. Du behöver göra mikrorörelser för att den
för att den ska göra som du vill. Och inte ens då fungerar den speciellt bra. Liksom om du drar på, för, drar på mer än 15% gas. På att få en härger i huvudet. Vilken? Det var överflugen av någon. Ja, ah, det var biskut. Sen när flyger jag här? Nej, men det flyger. Det flyger en hornet som flög över mig. Där kommer en hornet. Nej, men sen så har jag också insett att det fungerar lite bättre om man, slår på trimmen. Men verkligen betonat på lite bättre. Hej! Plattan är för lite. Ja. Ja, men det är som en landning. Vart är du då? Vilken bild! Jag fick en bild! Alltså, du håller ju på att falla ner från den där punkten. Ja, jag fick en bild på den här. Jag bara sticker upp den nu. Ja. Jag tror ju det. Det ryms en till här. Det är någon som skjuter, igen. No! Var det Erik som tog hem där? Okej, då ska vi se om jag kan sätta ner den här förbannade gasellen. Då. Brinner det lokalt? Tornet verkar inte brinna, nej. Det är det här? Jo, det här var vi sa det på. Ja, det är slut på. Hade du inte lagt upp fyra av varje? Fyra av vad? Fyra av varje plan. Jo, men gasellerna har... Nej, men jag tänkte att det här är ju så bara två, tror jag. Du har gjort något fel. Ja, det är lugnt. Det var avsett att lägga till fyra av varje, men det kanske var så att jag glömde bort det. Ingen fara, jag ska kasta en vigg. Du kan ta en annan rum. Så då ska vi bara få upp den här. Nej, men du behövde inte hoppa. Ja, ja, nu har du gjort det. Skräphögen. Ja, jag kan prova. Vi står och landar på restaurangen på tornet. Det är rätt kul. Det är väldigt ont om helikopterplattor på övriga byggnader på den här banan faktiskt. Ja, man tycker jag... Va? Nej, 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 nej! Man tycker att just Dubai borde ha en hel ett överskott av dem om inte annat. Inte en del, men det är rätt skönt i it. Jävligt misket. Jag har ingen helikopter, men jag får leka som det. Du får 5 meter från... 50 meter från dig, hör du? 5! Ja, det är det. Men vad? Ja. Den där bromsen. Vad var det man behövde göra för att trotten skulle röra sig? Det är någon spärr, va? Det finns, man kan se liksom som ett streck på vänster sida om gasen. Tryck på strecket längst fram så får du parkeringsbromsen. Ja, just. Var försiktig så att du inte drar av. Ulkataff. Ja, alltså det är väldigt lätt att råka stänga av planets flottel, så att säga. Oj. Åh, nej. Säg vitt. Jag gjorde det här tidigare idag, så vad är skillnaden? Nej. En stubin är nog skillnad. Det är helt nästan.
Jävlar vad nära. Jag vet inte vad det är jag håller på med. Oj. Alltså vad händer om man flyger in med en helikopter under en Harrier som står och hovrar? Det kan vi ju testa. Ja. Men vi bara kan kasta den här så. Det här är inte så bra att landa på. Åh, oh. Oh, nej. Åh, jävlar! Nej. Vem testade du på mig? Det vet jag inte, om det var du som var och försökte landa på tornet. Nej, jag är, eller på toppen här. Ja. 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 Var det inte en hornet som flög förbi och kanske va? Jo, men direkt efter den kom jag in under dig med Huey. Ja, det missade jag totalt. Jag har inte märkt någonting. Ja, det... Jag skulle kunna försöka hova igen. Nej, men det hände inget. Jag tror jag har stängt av turbulensen. Så att det hände ju ingenting då. Okej. Jag trodde seriöst att du menar att köra upp i... Ja, eftersom att jag inte tog... Fast det kan man ju testa med en annan. Jag har inte mappat den här flygen. Kan man landa en helikopter på en carrier? Det kan vi faktiskt testa. Jag tror att det är dåligt. Det vill ju säga att vi kan landa en carrier på en helikopter. Nej, jag har flygat lite här. Där! Fastnagad på utväg. Aj! Jag ska parkera där. Men. Nej, jag tänkte att jag skulle stå här ett tag. Det var en. Yes. Det är som en jävla smörklick den här kärran alltså. Thank you.
ton. I mean, I system. Nej. Nu är jag på väg in. Nej! Request rearming. Okej, jag överlevde. Ja, då får du göra det igen. Här kommer en Viggen. Sväng vänster. Nej! Men det är så himla lätt. Jag tror jag missar lite. Ja, det tror jag också. Oh, jag vill inte få kompressorstall. Nej, ingen vill ha kompressorstall, så det är... Det är ursäkten. Ja, här kommer hornet. Gick du i marken, Biscuit? Nej. Han flög över mig. Okej. Jag är beredd här på en överflygning. Jag ska bara komma lite lägre. Uppfattat. Tack för pengarna. Jag tror jag ser dig där borta. Ja, men den stalar på. Vi får se. Där kommer en Viggen här för mig. Ja. Yep. Jo då, snygg överflygning. Sväng höger. Lite höger. Ah, typiskt. Jag missade. Men det är så lätt att... Där ser jag. Oj! Jag ser hur det här går. Oj! Någon föll väldigt bra på neråt där. Oj! Nordvattenplats! Jag tror det kallas för saker. Och snart biscuit. Ja, vi får se. Men nu kommer jag tillbaka. Yes! Flyg så lågt över plattan du kan. Okej. Nu har du lite. Över plattan. Okej, det kommer inte gå. Vem är det i Huin? Paganito. Du, jag tror att du kraschar utan min story, så jag lämnar dig fel. Du får landa... Ja, där kom en Harrier också. Du ljög verkligen inte, Shooter. Varför flög min rotor iväg för? Hallå? Kan du någonstans? Alltså, du ljög inte, Shooter. Där kom en Harrier också. Vem är det i Harrier? Circuit. Jag tror jag... Är det Circuit Harrier? Ja. Åh nej! Jag visste inte så att han hade det. Nej! Okej, nu kommer jag... I'm a Circuit. Nej! Så länge jag skjuter. Jag kan inte missa nu i alla fall. Jag behöver öppna huvuden. Jag har slut på ammunition, så jag kan ändå inte... Okej, jag ska ta en Vigg. Yay! Jag tror huvuden är jammad. Jag sitter fast. Nej, jag tror att du är död.
Nej, men jag kan liksom fortfarande göra saker. Gasen och fram och bak och... Där man har just fick... Alltså det finns... Din cockpit har inte kul hål om vi säger så. Nej. Jag kan inte se något. Snarare kul för... Nej, jag ser. Kul med glas i. Men det var kul att få någon inom skotthåll i alla fall. Men jag har inte mycket till rotor kvar. Nej, titta på det här. Jag är överlevd. Och nu är jag på väg ner. Vi får se hur mycket, vi får se om du, vart du landar någonstans då. Jag åkte precis förbi. Undrar om man landar på tornet om man faktiskt stannar där. Eller om man åker ner. Okej, nej, jag tror att du glider ner i sådana fall. Eller i värsta fall åker igenom byggnaden. Ja. Vi får se. Howdy, howdy. Jag åkte halvt igenom. Ja, jag åkte igenom. Men jag kan inte gå så mycket. Om jag backar så åker jag ner. Här har vi en kur jag tänker skumma livet av. Oj. Man kan faktiskt samla, om man lämnar för långt där. Så det är inte ens det vad jag har implementerat. Airfix ska landa på Handy Wind, ser jag. Jag har inte riktigt den finmotoriken som krävs för UI. Det gick ju bra. Ja. Du så halkade jag åt sidan precis innan touchdown. Så. Det var ändå väldigt, väldigt underhållande att se Biscuits min när... För jag valde nämligen gazellen som har en minigun på sidan. Mm. Och vad som hände därefter kan ni gissa? Du missade. Nej. Oh wait. Men det är något där som landat. Men du har ju ändå skjutit mig nu. Det är något där som landat. Jag tror inte det. Jag ser inte det. Oj. Ja, watch ekran. Watch ekran. Jag tänker watcha ekran genom att skjuta bort ut dig ur min helikopter. Ja, men någon som kan bedöma om det här öknas. Vem? Circuit. Ja. Nej, Circuit. Jag bedömer att det inte räknas. Jag bedömer att det här är en väldigt dålig landning. Hur lyckas du ens? Det är enda faktiskt jag med. Om ni inte har tagit en titt på vad Circuit håller på med så rekommenderar jag faktiskt det. Det är väldigt... Det är imponerande, det ger jag, det tänker jag ge honom. Jag vill se det, men det är inte kul. Jag kan inte. Jag tog screenshots annars. Jag måste öppna det. Här. Ja. Det är vad jag håller på med. Ja, det var en bra landning. Ja. Har du fler bra landningar? Nej. Sitter du fast där? Åh, oh nej. Du kommer inte därifrån. Får ju sitta ner mig bara. Nej! Jag ska försöka peta bort den med Hewin här. Vänta. Nej, jag måste bort innan han skjuter döda mig. Nej, den föll. Den föll. Snygg dykning! Du har inte haft fågel. Den måste jag åka in. Du vet om att piloter generellt försöker undvika att flyga in i fåglar, va? Ja, men har du märkt att jag är väldigt annorlunda? Ja! Vi har märkt det! Okej. Har ni märkt att du är en pilot? Det finns absolut ingen i divisionen som har undvikit att du är annorlunda, Surrogate. Men det är okej!
Nej, förlåt, brisket. Alltså vi får bara använda puff igen, det blir enklare. Men det är okej. Okay. Jag var också annorlunda i din ålder. Är inte alla det? I din ålder? Har du slutat vara annorlunda? Det handlar om referenspunkter, va? Oj, vem var du? Ja, in i byggnaden är den 50 gång. Så mycket halsvets är gott att flyga. Fördelen med en kall lägenhet. Det har regnat i 3 dagar här, så jag håller på att frysa arslet av mig, men det gör också att man får väldigt bra grepp om kontrollen, om inte annat. Jag har ju den eviga, hemska förbannelsen att min lägenhet är för varm på sommaren och för kall på vintern. Så, då har jag satt ner en K50 på ett tak. Mamma, kan inte här. Jag vill inte testa det med Hewitt. Jag har plågat mig själv med Hewitt för mycket idag. Det är tack så mycket. Det var nästan en snygg landning. Vems landning avser du? Min. Jag kom liksom in och så gjorde jag en sån här flare i sista sekund och satte ner den nästan mitt på däck. Om man vill styra Black Ops kanon, vart trycker man då? Eller är den fast? Nej, den är rörlig, men du använder skvalen och låser på mål så att säga. Där skvalen är riktad, där skjuter den. Okej, då förstår jag. Annars är den fast framåt när man inte använder skvalen. Lite bred som du kan välja mellan alla möjliga modes. Så, du var tvungen att skjuta här. Så att jag vet när jag ska flyga. Vad flyger du för någonting? Harrier och är på tornet. Ja, men du undrade vart jag var någonstans. Ja. Borde jag räkna med att det snart börjar regna lite? Oj! Förlåt, Hewin! Kom den KA50 under mig, eller? Ja! Det är lite blåsigt här. Du kan ha fått lite nya ventilationshål. Ja, jag har inte, det är inte varmt nu i alla fall. Oh! Vad gör med att lägga? Men den flyger fortfarande. Bra, då har jag inte gjort ett allt för dåligt jobb med den. Men den är inte så stilla liksom. Att du nog skulle kunna vara bättre. På HA50? Ja, jag skulle definitivt kunna vara bättre på HA50. Nu är jag inte det. Stäng av auto. Request rearming. Anskjutet skjuta på. Nej, jag menar, kan man kassa? Ja, alltså om du lyckas träffa mig för att kassa mig så blir jag impad. Jag vet inte ens om du kan bara att det jag är i en K50 som just nu flyger väldigt ostabilt i närheten av tornet. Så det är därför jag sa att jag skulle bli impad om du faktiskt lyckades träffa mig. För det är mer än kassa, för det skulle jag faktiskt bli. Nu flyger jag genom bågen. Lycka till. Oh wow. Snyggt. Så vad kan? Högt upp. Är den i solen? Ja, där. Börja med solen. Se upp, vi kommer från solen. Oj, oj, oj. Det borde för att se mig att rejält. Okej. Tycker du söka botten? Nej, jag försöker bara undvika VRS. Oj, vad är det? Ett aerodynamiskt fenomen när man
Kamikaze! Har en viss fallhastighet och en viss kasthastighet. Jag kraschade in i tornet samtidigt så. Det var precis under tornet kan jag ju säga. Jag lyckades skjuta ut med dock. Det var illa. Vi är negativa mot den negativa typ. Alltså, jag tror det är positivt att vi alla vet det. Den vingen försvann. Det börjar bli varmt här uppe i tornet. IFF:en i Horneten verkar ha faktiskt automatiserats. Därför att nu låste jag på Biscuit. Och då så säger den friend väldigt övertydligt. Så uppenbarligen så var det så att den där lilla friendly fire incidenten som ägde rum någonstans över en persisk vik en gång i tiden mycket väl kan ha lett till att det faktiskt skedde lite förändringar i... Oj. Men alltså, du försöker skjuta ner mig? Nej, jag har inte ens fällt in ställen ännu. Så jag... Ja, då är det väldigt seg. Ja, fel. Han har fällt in dem. Okej, han bakar. Nu har jag det. Max gas. Väldigt tror jag skulle nog skaffat en helikopter över det kunde. Där. Jag väntar på dig. Okej, okay. Jag ska göra ett försök till. Men att bli nedskjuten av en hornet. Jag kan vara kassa bara, jag skjuter inte ner. Ja, men skitsamma. Och det finns en till hornet skulle vi äta Biscuit. Nej! Ja, oh, det... Vem var det som... Var det Biscuit som kraschade in i något där eller? Nej, men jag bröt av vingen. Vem var det som kraschade? Vem var det som kraschade? Jag är mad! Okej. Jag fintar honom. Nej! Jag fick en bra tid utav den. Ja, så den där, sen så kraschade han in i ett bostadsområde på good measure. Oj, ja, vi tappat något. Du har glömt att gå på del 3. Jag ser något. Men det räknas som en landning. Ja, det är det. Sen här använder man Mario på andra saker. Ja, men annars kan du släppa packen ut. Oj, vad tråkigt. Men ändå snyggt att få ner en Huey på den där välvda taket. Jag lägger mig upp och ner här. Jag fick en motor iväg. Nu när jag har sett er flyga, det kommer att bli väldigt sugen att skaffa min 8. Då har du ju i alla fall ett robot som kan lära dig helikoptern. Jag kommer bara lära mig vapen och sen så är det klart. MI-8 är i princip allt utom vapen. Så är du ute efter en helikopter att skjuta med så är MI-8 den sista du får skaffa. Okej. Alltså Huin eller Black Shark är det som gäller om man vill leka med vapen. Airfix sitter i en MI-8. Lärde du dig någonsin flyga den? Ja, jag har tränat den lite grann. Men inte mycket. Men jag vet inte om tänk, jag har men, kontrollerna... Alltså, tänk på att den fungerar nästan rakt emot Huin. Det är små roderutslag som gäller. Och man får vara väldigt noga med att se till att RPM:en är uppvarvad ordentligt. Början, för annars får man generator failure.
Jag har min collective kopplad. Ska jag se, vad har vi? Collective. Den behöver, tar vi bort. Den tar vi bort. Den tar vi bort. Snygga stoppsladdar i hornet den där. Hoppsan, hoppsan. Sådär, såg du det. Ja, sen sa jag att du vill skjuta på mig. Att vara befälhavare har sina speciella... Okej, du ska få se på vad jag kan göra med hornet. Varsågod. Du har tärningsrobotar. Precis, tärningsrobotar. Men det är det träningsrobotar? Ja, träning. Vem har Mi-8 nu? Är det jag? Airfix. Men jag hade visst satt axeln tvärtom. Bonk, bonk. Go to horny gate. Vem sitter i Viggen-planet då? Egan just nu. Då behöver jag då tänker jag inte skjuta, därför att... Det är inte en av PvP. Nej, det är snarare så att jag har skjutit ner Pagan så mycket redan, så... Det vore inte snäll. Det vore ren och skär mobbing. Jag tänkte köra genom bågen i... Oj, gass! Snyggt! Jag borde öppna huvudet. Ja, vi kan stå in i den. Ja, men jag tror jag ger mig för ikväll. Det var en kul yes. initiativ där. Ja, så jag tänkte faktiskt att visst, att landningsträna är visserligen kul, men om man ger folk lite leeway att faktiskt vara lite fåniga under tiden så är det faktiskt lite kul med det också. Jajamän.